Anders Flanking, stig fram ur mörkret, stiger du mot ljuset. Karin Svensson Smith, Miljöpartiet, klimatansvarig där och som sagt var engagerad i miljöfrågor tidigare i Vänsterpartiet och Miljöpartiet tidigare i riksdagen och förmodligen tillbaka i riksdagen. Anders Flanking, statssekreterare hos Lena Ek, som jag sa tidigare. Lena Söderberg, varmt välkommen upp. Du är också generaldirektör för Sveriges geologiska undersökningar, SGU. Sen, ja, inte så länge faktiskt, det är några månader egentligen, men tidigare också vd på Svenskt Vatten, vilket ju faktiskt har en viss anknytning till detta. Och gör en comeback gör också Philip Törn som ju gjort de här undersökningarna vid Botkyrka. Innan politikerna drabbar samman om den avgörande frågan som ju Staffan lyfte upp med gäller kostnadsfrågorna, för det är där det politiska perspektivet främst finns. Men Lena, de här punkterna som Staffan punktade upp, är det liksom från en myndighetssynpunkt, är det rätt angreppssätt? Vad är din kommentar till dem? Alltså först, SGU jobbar ju med ansvarsfullt nyttjande av mark och vatten kan man väl säga då. Och då är ju klimatanpassningsfrågorna en del i det. Det är ju mycket annat man behöver underlag kring. Och då kan jag reflektera över att vi försöker ta fram underlag. Vi förpackar de här underlagen i ett lite fint paket med ett fint snöre, så kommer vi till kommunen och så vet inte ens kommunen hur man ska lösgöra det här snöret. Så jag tror att man måste på något sätt lyfta de här frågorna ännu högre. Vi har 290 kommuner, varav över 100 har mindre än 11 000 invånare. Vi har många avfolkningskommuner. Så att det kanske inte bara räcker med att kräva av kommunerna att de ska göra klimatanpassningsplaner. De lever ju i en verklighet där man kämpar för sin överlevnad med barnomsorg och äldreomsorg och skola. Så att det är inte bara att kräva av kommunerna. Vi måste hjälpa dem. De har inte ens kompetens att öppna paketet, även om vi ger dem underlagen. Så att jag tror att vi måste liksom se den verkligheten. Och men vad menar du då, eftersom myndighetspersonen, alltså, då säger du, man ska inte lassa över ansvaret på kommunerna? Jo, alltså, vi måste som myndigheter hjälpa kommunerna på olika sätt och hjälpa dem betydligt mer i att ta sitt ansvar, att ta det här långsiktiga ansvaret. Och då är det ju en problematik i en kommun när man som politiker sitter på 4 år, eller hur? Och sen så kanske det är skador som kommer om 20 år som man nu ska investera i. Så det här är ett riktigt stort utmaning för Sverige, tycker jag, där man ska också jobba med regionala frågor. Så att jag har inte svaret, och jag tror ingen har det här svaret, men jag tror att det är väldigt viktigt att det är ett gemensamt ansvar mellan stat och kommun att få det här att fungera. Så myndigheten, SGU bland andra, ska ge kommunerna större hjälp för att göra detta, men får du som myndighet, får du hjälp och stöd ifrån den politiska sfären, ifrån staten, tycker du? Ja, vi har ju historiskt sett pratat väldigt mycket om att minska klimatförändringarna i Sverige. Och vi har inte haft så mycket fokus på anpassningsfrågan. Den har faktiskt kommit rätt så sent. Så det är bra. Nu pratar vi anpassning. För vi, även om det bara skulle bli 2 grader, så blir det ju väldigt mycket anpassning. Den andra delen är att när vi pratar anpassning så pratar vi gärna ny bebyggelse. Men huvuddelen, mer än 95% av all bebyggelse som vi har när de här översvämningarna kommer, den har vi ju redan idag. Så vi har ju skyggat väldigt mycket för de här problemen. Filip, du har redan varit äldre, men nu har du 2 ansvariga politiker. Passa på, nu kan det vara en kravmaskin här. Vad ska de göra? Ja, men jag tycker vi kan lämplig övergång från den föregående debatten. Då, att de här, det som har framkommit, då, man har ju ställt då, som sagt var krav eller man har framfört önskemål från SKLs sida att man vill ha de här förtydligande vad gäller ansvarsfördelning och förtydligande även vad gäller finansiering. Och så det jag skulle vilja höra, och även som sagt var, det finns ju även forskning och även stöd för att just det här, det finns ett behov av nationella riktlinjer för att man ska ha en effektiv klimatanpassning på lokal nivå. De nationella riktlinjer man har faktiskt utfärdat har ju faktiskt fått en god effekt, vilket talar för att mer nationella riktlinjer är
efterfrågansvärt. Så att jag skulle vilja ställa frågan, hur ser ni på detta? Mm. Det kokar ner till riktlinjer, vem ska betala och vem ska göra vad, så föreställer jag mig. Ska Karin börja? Du har redan varit skrivit en debattartikel om att Alliansen lämnar kommunerna i sticket, var rubriken för detta. Jag har skrivit många artiklar på det temat. Men jag tycker både att Staffans förslag till åtgärder och det ni har sagt här är helt rätt. Jag tycker det är mycket konstigt att man är så ansvarslös. Man behöver ha en nationell strategi som talar om vad man gör vad och att man satsar på förebyggande åtgärder. Ingen av oss vet var de här regnen kommer framöver. Det som kommer ur Köpenhamn skulle lika gärna kunna hamna var som helst i Sverige. Och då behöver man ha en myndighet som har liksom ett huvudansvar för medfinansiering av kommunerna och koordinera med många myndigheter behöver inblandade. Såväl din myndighet som Livsmedelsverket, SMHV är självklart. Så det är många kompetenser som behövs. Men idag så blir man rundskickad mellan de olika myndigheterna om man kommer upp som en kommunal företrädare och ska veta vad man ska göra. Sen tror jag det är väldigt klokt att när man införlivar ett krav på klimatanpassningsplan som Staffan framförde för Svensk Försäkring, att man kombinerar det med en plan för att minska utsläppen av klimatpåverkan. Det är ofta precis samma förvaltningar det rör sig om. Jag tror att Frankrike har man en sån lag, så att när man planerar till exempel för infrastruktur så måste man tänka på hur gör jag nu så att så många som möjligt kan cykla och gå på ett enkelt sätt. Hur skapar jag plats för regnet när det kommer genom en fördröjning av dagvatten i ytläge så det inte hamnar ner i kloakerna. Man kan vinna så mycket på det. Men det här är dyra och svåra saker, så jag förstår verkligen att SKL säger att man måste ha någon sorts medfinansiering för att komma igång i det här. Sen tror jag man måste dela på ansvaret. Danska regeringen har inte bara slutit ett avtal med Dansk Försäkring, utan man har också slutit ett avtal med KL, alltså motsvarigheten till SKL, där man har sagt att det här, vi ska inte spela svartepeter längre, det är slut med det, vi får dela på ansvaret, staten ger vissa anslag, kommunerna får å andra sidan en ändrad VA-lagstiftning så att man kan finansiera mer dagvattenåtgärder med en VA-taxa, plus att man får betala en del ur egen ficka. Men man kan åstadkomma så attraktiva och gröna städer av det här. Man kan vinna mycket. Jag tycker Botkyrka är ett föredöme, men titta utomlands så finns det många fler kommuner som har börjat. Och jag tycker det är så pinsamt att Sverige är långt efter. Jag kan säga att jag ska sluta med en sak till. Man kan använda Sven för att skrämmas. Men vi var lite mer effektfulla på Miljöpartiets kongress. Så tog vi dit en representant från ett svenskt VSP Water, Storbritannien. Alltså de klimatskador de har nu, det är inte 200 hus. Alltså du får lägga till 102 eller 30 kanske på det. Alltså vi står inför det här nu. Varför vänta? Karin, varför vänta? Anders ska få svara på det alldeles strax, men bara en ja då, du lugnar dig, vi sparar det bästa till sist, förstår du. Tack. Karin, bara det var väldigt konkret från Staffan, alltså PBL, förändring av PBL och en sårbarhetsutredning. Skulle du rösta ja till detta i riksdagen? Ja, förutsatt att ändring av PBL kombinerad minskad klimatpåverkan med anpassning till den förändring som redan sker. Och en ny sårbarhetsutredning? Statlig? Ja, det behövs, men inte som ursäkt för att vi inte vidta åtgärder kring det vi redan vet vi behöver göra. Och en liten detalj, för jag såg att du reagerade, jag hajade till också, det var där med, det var lite litet sidospår, men som väl kanske skildrar hur komplext att det finns målkonflikter med att trehus möglar. Jag kommer direkt från ett seminarium om skogsindustrin, hur vi ska minska klimatpåverkan i boendet. Och genom att bygga trehus? Precis, ja. Eftersom betong har så mycket energi. Så där är, ja, där är ett limbo igen då. Ja, det är svårt, så kan man väl säga i alla fall. Anders, äntligen nu. Det är du som har haft några månader till i alla fall. Ja, varför sker ingenting? Varför har ni gjort det? Sker en massa, ska jag vilja börja med. Jag har stött på det problemet i flera sammanhang. Jag har suttit själv i en styrelse i ett försäkringsbolag där vi drabbades ganska hårt av översvämningar. Räckte ju med någon sån här sommarskyfall. Så att jag har stött på det i lite olika sammanhang. Men att säga att det är någon som sitter och väntar, så är det inte. Vi står precis, jag tror det var i förrgår, så skulle vi få in de sista regionala handlingsplanerna ifrån länsstyrelserna. Och det är del av det jobb som byggs upp.
Alltså mycket av klimatfrågan handlar ju också om naturligtvis att anpassa sig till det som har kommit. Och tyvärr har det inte heller varit självklart för alla att diskutera det, den här frågan. Kanske som ni gör och som också Centerpartiet som jag tillhör gör. Men faktum är att de pengar, klimatanpassningspengar som bland annat SMHI sitter på, handlar ju om att för det första få en bild av vad det handlar om. Att få en samlad bild. Vi har Lantmäteriet som just skannar av landet. Vi har utrett genom SGI som är en annan myndighet på det geologiska området. Hur det ser ut framförallt i Göta Älvdalen. Och det är inte bra, det vet vi. Det här är en utveckling som måste stoppas. Och vi jobbar genom Länsstyrelsen väldigt aktivt för att få en bild av hur det är i kommunerna. Så att det är den ena bilden för att nu ta ett samlat grepp ytterligare. Vi står precis i den processen. Så att det är ingen som sitter och väntar på någonting, tvärtom. Jag vill påstå att vi är väldigt på den här frågan på olika sätt. Och då ska jag bara säga så att de pengar, till exempel 110 miljoner som SMHI har, det är ju bara en del för att skapa sig bilden av det här och kunna ge ett verktyg för att gå vidare. Det handlar inte om pengar, till exempel att finansiera förändringar i hur det redan ser ut. För att såklart att ett problem är, och det här gör att vi har 290 kommuner. En del bygger gärna vid vatten. Det har vi konstaterat. Och vi har till och med en debatt åt andra hållet. Där strandskyddsfrågan inte har handlat så mycket om det här dimensionen. Utan handlar framförallt om biologisk mångfald och rörliga friluftslivet. Och en del tycker att vi är alldeles för hårda på den. Men i vissa stycken så är det kanske befogat att man också runt om i kommunerna funderar kring det här. Som man har gjort i Botkyrka till exempel. Så att jag tycker att det här är en samlad bild. Vi har över ett 20-tal myndigheter som håller på med detta. Vi måste få en samlat grepp på det här och det är det vi håller på att ta. Men vad säger du till Gunilla då? Som, jag vet inte om det var Gunilla eller om det var Filip som talade om limbo och att man inte vill så att säga, uppfinna hjulet gång på gång. Eller man tvingas uppfinna hjulet åt andra kanske man ska säga. Man saknar de här nationella riktlinjerna. Mm. Vad är ditt svar till henne? Ja, men jag tror också att vi gärna kan komma med det. Det är ju, och det är roligt tycker jag också, eller roligt. Det är en tråkig fråga, eller en nödvändig fråga att ta i, men när SKL ber om mer av det så tycker jag att det är lite intressant, men det är bra också naturligtvis att man väcker frågan, för man inser naturligtvis att här sitter man med ett problem och man hanterar det här väldigt olika runt om i kommunen. Samtidigt så pratar vi om att vi vill ha en kommunal självstyrelse, vi tycker att det är bra att vi har besluten nära medborgarna och att vi har dem i kommunerna, inte minst när det gäller planfrågor. Men då måste kommunerna också naturligtvis vara medvetna om de här sakerna när man planerar, och det är det jobbet som görs av SMHI, som görs av Länsstyrelsen och som håller på med nu, så får vi en samlad bild nu när Länsstyrelserna har kommit in med sitt resultat den 30 juni. Du hörde också Torbens beskrivningar av liksom hur det har kickat igång diskussionen i Danmark. Vad finns att lära av Danmark, tycker du? Jag tror att vi uttaget runt om behöver lära oss en hel del av det som så händer i vårt eget land. Men det som händer i vårt eget land och det som hänt i Danmark också. Jag tror att mycket av det där har vi lär vi oss av, och de myndigheterna som jobbar med detta har tittat på Danmarks exemplet, inte minst naturligtvis. Så att här är en process som är i full rullning. Det handlar om, tror jag, och det måste vi bli bättre på. Det tycker jag att vi har anledning att fundera på hur vi får det samlade greppet så att det inte blir det här bollandet. Och där är vi på väg, tror jag, nu i nästa steg mot en nationell strategi med de här riktlinjerna. Lena? Jag tror ju att ett stöd till kommunerna för att göra de här fina planerna som vi ser att Botkyrka har tagit fram. Det är relativt små pengar det handlar om. De stora pengarna handlar ju om att investera i att genomföra. Men jag tror man skulle kunna nå väldigt långt med att medvetandegöra kommunerna där. Man skulle också kunna finna processer för den här situationen där Lilla Edet skulle behöva investera i att det inte ska bli skred för att Göteborg ska kunna klara sin dricksvattenförsörjning. Inte i att man har färdiga hur man ska göra, för det är för olika situationer. Vi ser bara krimälaren, vem ska betala för ombyggnaden av slussen. Däremot skulle man kunna komma överens om processer. Hur reder man ut såna här situationer? Vem tar lead och vilka deltar? Och på vilket sätt driver man en sån diskussion? För idag är ju kommunallagen dessutom lite knepig på det viset att man får ju inte riktigt investera någon annanstans för att skydda sig själv. Så de två sakerna tror jag skulle vara ett komplement till det du har tagit fram. Karin tror på samma sak, att det behöver inte
alltid handla så himla mycket om jättestora pengar, även om det låter så ibland. Jo, fast det kommer behövas mycket pengar. Alltså, det var faktiskt så att New York State hade ett förslag till hur man skulle göra för att kunna fördröja vatten för att skaffa slags skydd vid kusterna. Det sa man nej till, för det hotade exploatering. Efter Sandy ångrar man bittert att man inte började med det. Alltså, det var otroliga skador som uppkom där. Och jag vet inte, ska vi behöva ha en sån olycka i Sverige? Ni anslår 23 miljoner till MSB. Tycker du det är gentilt? Tycker du det är ett kraftfullt stöd till kommunerna i relation till andra utgifter i statskassan? Man har fått sina anslag skurna för det här. Jag vet kommuner som har gjort jättebra planer för att försöka skydda sina sjukhus och så, men klarar inte av att genomföra det. Så mer kartläggning i all ära, men har man inte ett enda medel för att kunna vidta åtgärder, så vad hjälper det då? Sen handlar det om att kombinera mitigation och adaptation. När jag är på transportforskardagarna så står jag och pratar om vatten. Och de säger, ja men miss här, det här är trafik det handlar om. Ja, men de hänger ihop. För det finns ingen möjlighet i världen att fördröja dagvatten om man förtätar och bygger och hårdgör och lägger asfalt och bilparkeringar. Man måste hitta ett sätt att förhindra att regnet, skyfallet, snösmältningen kommer ner i vattensystemet. Sen är det jättebra med baktrycksventiler och så, men det är ju rätt bra om vattnet inte kommer ner i de system som är avsedda för något annat. Och då kan man ju se på Schweiz, Zürich, Portland, Oregon. Det finns hur många exempel som helst som ni orkade bry er. Och titta på städer som liksom har förebyggande åtgärder. Det verkar som ni går in för inte bli omvalda så att kostnaderna kommer från någon annan. Men om man tänker lite ansvarsfullt mer än en mandatperiod, så måste man investera för att förebygga kostnader som kommer sen. Och MSB, alltså Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Ja, som det är. Ja, alltså, Anders. Ja, jag är också i och för sig partipolitik, men jag ska försöka låta bli den här pajkastningen. Men ändå liksom bara konstatera det att vi anslår 110 miljoner för klimatanpassningsåtgärder. Ingen tror jag fantiserar om att det är åtgärder som kan sättas in i varje kommun för att minimera skaderisker och så vidare. Det handlar om helt andra belopp, det är helt riktigt. Men först måste man också få en samlad bild av vad det handlar om. Och det är det som jobbas med nu. Länsstyrelserna, för att bara säga om myndigheterna, länsstyrelserna jobbar gentemot kommunerna och går igenom detta. Och det är därför också SMHI har de här pengarna, för att vi ska ha kunskaper att också sprida till kommunerna i detta. Och med MSB har 23 miljoner för att använda, och det här visar lite grann på komplexiteten. Vi har lantmäterier, vi har SGU, vi har SGI, vi har Livsmedelsverk, vi har SMHI, det är en massa olika departement inblandade. Det visar på komplexiteten att det är många som är berörda. MSB är en av dem. Det är för att ta hand om det omedelbara problemen som händer om det händer en olycka. Det finns andra delar. Jag tror att vi vet lagarna hur de fungerar när det gäller att ingripa och ta åtgärder, och vad kommunerna också har ansvar för detta. Alltså, vi är ett antal inblandade. Jag satt i kommunfullmäktige i Göteborg, där Miljöpartiet, nu ska jag faktiskt ägna mig åt en partipolitisk vinkling, där Miljöpartiet har varit med och styrt i minst 20 år. Först slog mer pengar till klimatanpassning, men det gick aldrig igenom. Men det kanske kom från fel håll, det är möjligt. Nu kanske man har ändrat sig även där. Jag tror att man pratar snarare om att flytta stan istället. Vilket jag tror att det är ganska svårt. Men Göteborg är ett bra exempel. Där den rödgröna majoriteten har styrt samhällsplaneringen under ett antal år. Och där man har valt att bygga väldigt nära vattnet. Och det trycket har kommunfolket på sig. Och det är möjligt att man behöver ytterligare stöd och vägledning för att kunna driva om frågorna. Mm. Men vad säger du säger... Huvudsvaret som du säger det är att ni gör saker, ni samlar in kunskap. Men vi måste göra mer. Ja, självklart. Ja. Det är ingen som ifrågasätter det. Men Stens poäng var ju det är fara i dröjsmål ungefär. Alltså det är bråttom, räcker det? Och Filip, ja, varsågod. Jo, men jag tror att det pratas bland annat här om att göra nu klimat- och sårbarhetsutredning. Och jag tror att man ska i så fall fokusera på rätt saker. Jag tror att det gjordes en klimat- och sårbarhetsutredningen, det var ju en nationell utredning som tittar hur olika sektorer i samhället kan påverkas av klimatförändringarna. Jag satt själv med i sekretariatet och formulerade många av de här förslagen som sedan tillkom, bland annat att länsstyrelsen skulle jobba med det här regionala ansvaret för klimatanpassning. Men jag tror att om man ska inte lägga mer, alltså man ska inte lägga för mycket fokus på att bara samla in mer data och försöka hitta den här
exakta, hur hög exakt kommer havsnivåhöjningen bli på centimeter, för det kommer man aldrig hitta. Utan det finns ett väldigt robust material framtag, bland annat från IPCC. Det finns ett jättebra material framtag från SMHI. Så det finns möjlighet att sätta igång och börja jobba med det här. Och det är viktigt att man kommer igång med det. Ska man tillsätta en ny klimat- och sårbarhetsutredning, så tror jag det är viktigt att sätta fokus på nästa steg. Okej, hur implementerar vi det här? Hur ska vi organisera arbetet? Hur ska det organiseras? Hur ska det finansieras? Det är frågor som fortfarande vi berörde i klimat- och sårbarhetsutredningen, men det är fortfarande, som sagt, de här frågorna är fortfarande limbo. Det är fortfarande många frågetecken där. Jag tror att det är där man ska sätta fokus. Jag tror att vi har varit med om något väldigt unikt just nu. Vi hörde en forskare som faktiskt sa det behövs kanske inte mer forskning. Det är dags att gå forskare säger alltid tvärtom annars. Ja, Karin? Ja, alltså Anders här talar om att myndighetsstrukturen i Sverige är komplex och det är svårt att veta vad som är vad. Men vem är det som styr myndigheterna? Det är regeringen som skriver regleringsbrev. Det är regeringen som ska organisera det hela. Det är regeringen som ska göra en struktur så var och en vet vad den ska göra. Alltså SMHI, det de har till klimatportalen är bara en spotstyver för vad som skulle behövas. Och har ni tänkt er att SMHI ska vara en utförande myndighet och organisera kommunernas arbete? Helt fel. MSB har ansvar klimat och sårbarhet och du tycks inte ha läst deras eget regleringsbrev trots att det har skrivit under. För de ska också medfinansiera förebyggande åtgärder. Till det har de 23 miljoner. Det ska ställas mot Köpenhamn där jag tror man satsar 10 miljarder för att förebygga skador. Det är liksom inte rätt proportioner på det hela. Sen de här klimat- och sårbarhetsutredningen var jättebra. Jag skrev en motion med de 57 förslag ni hade som regeringen inte har genomfört. Och komma in i riksdagen tänker jag fortsätta driva de sakerna och se till att få dem genomförda. För ni hade många förslag, till exempel att förlägga ansvaret för den politiker som beslutar om byggnation i fel läge. Det ska man förstå först. Man måste veta vad man gör, man ska ta ansvar för sina beslut. Idag är alldeles för lättvindigt att skylla på någon annan. Det tänker i alla fall jag aldrig göra. Karin säger 23 miljoner i Sverige, 10 miljarder i Danmark, Anders. Ja. Nu är det ju inte som jag sa förut, bara med 23 miljoner. Jag säger att det är komplext, ja, det visar att det är många myndigheter som är berörda, precis som det är många kommuner. Det innebär inte att de inte tar i frågan. Och det innebär också, skulle jag säga då, att när vi har aldrig sagt att det är SMHI som ska hålla enbart i detta. Det här handlar nu om det arbete som har gjorts. Det har handlat väldigt mycket om forskning och kunskapsdelen. Och det är det som ligger framförallt på Miljödepartementet. Det är ett antal departement berörda i den här frågan. Samhällsbyggnadsfrågor, samhällsplaneringsfrågor och så vidare. Så att det där är ju mer än så. Och på tal om regleringsbrev då. Det är precis det som uttalat står i regleringsbrev bland annat till Länsstyrelsen. Att jobba gentemot kommunerna. Det här frågan finns med i regleringsbrev på olika sätt. En detaljfråga som ju kommer från Danmark och som Staffan tog upp också, det är om försäkringsbolagen inte försäkrar hotade hus. Hur hanterar man det politiskt? För det kommer ju bli en väldigt folklig reaktion som vi hörde från Danmark också. Mm. Men det kan bli en bra reaktion. Till exempel i Odense där man såg att här har förhusen översvämmats igen och igen. Och så hade man en dialog med medborgarna som innebar att kommunen löste ut 7 hus. Löste in dem. Gav dem ersättningsbostäder och gjorde en sjö där de tidigare fanns. Det var ett jättebra sätt. Men då måste man ju få verktyg för att göra det. Alltså jag håller med dig att befintlig bebyggelse, jag sitter själv i en teknisk nämnd, det är svårt med nuvarande lagstiftning att se till att man förebygger på ett klokt sätt. Det krävs ändringar i PBL för att göra det här. Och det kostar pengar. Ja, jag har kanske påtalat det innan. Ska jag säga det en gång till? det räcker. Ja, Lena innan. Jag förstår att du gärna vill ha den här politiska debatten. Och det är det politiker är till för. Precis. Samtidigt så känner jag ju att vi har inte pratat, säger jag igen, så mycket om anpassning. Och bara genom att börja göra det och använda den kunskapen. Och jag tillhör ju ändå de som tror att där med att goda exempel kan man komma rätt så långt med. Så att ordna den här typen av möten, sprid kunskap, ta upp det som finns på olika sätt och försök jobba tillsammans är också ett budskap i det här skedet, tycker jag. Mm. Sista ordet till Anders. Nej, men jag skulle kunna instämma i det senare. Att det handlar ju faktiskt om att jobba så att säga, också över valdebatterna och se de här frågorna som att de är faktiskt långsiktiga. Och det är det vi försöker göra genom att också få ha en samlad bild. Vi går vidare. Vi sitter mitt precis i de processerna så att jag tror att man kommer att
Jag vet att man kommer att få se mer av detta. Mm. Och det är nödvändigt. En nyckel till det här, att få igång det här arbetet, är att jag tror att många värjer sig för ordet klimatanpassning. Till exempel Naturskyddsföreningen har inget program för det. Därför man tror att det handlar om att ge upp. Att liksom inte fortsätta med att försöka minska klimatpåverkan. Jag tror att man måste förena de här för att få ett större fäste hos de kommunala tjänstemän som finns. Det är liksom Botkyrka alldeles för ensamt, men det finns klimatsamordnare, klimatstrateger i många kommuner. De borde jobba med minskade utsläpp och anpassning samtidigt. Filip, säg något briljant i slutet. Ja, självklart så behövs det alltid mer forskning, bara för det första. Däremot, min poäng är viktig där, men däremot, jag tror fokus nu är att man ska inte bränna allt krutet på det, utan det är viktigt att man får med den här andra biten också. Fokus, implementering, hur genomför vi det här? Organisering, finansiering. Det är så det, saker och ting händer. Sen tycker jag att vi jobbar ju ganska mycket med själva titeln på klimat- och sårbarhetsutredningen. Hot och möjligheter. Inte bara hot, klimatförändringar innebär också möjligheter. Det är också ett sätt att få en större förståelse, få ett engagemang för att man måste faktiskt vidta åtgärder. Kristina, du sa välkommen. Ska säga tack för kaffet också. Vill du?